Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Trav, berätta om dina, om passionen. Jo, men det är en passion som jag har haft länge. Jag gillar trav. Hur kom du in i travet? Det är väl Kjell Kruse som har drejit mig från början. Så det började väl där. Jag har varit intresserad länge. Och jag är med och delägger en häst. Så jag tycker det är roligt som fasen. Ja, och trav här och långfredagen, det är ju duktigt klassiskt. Ja, men det är det. Det är något som man inte vill miss. Det är så jäkla roligt med så mycket folk. Och det är en folkfest. Och så är det så jäkla gött med sånt här väder. Så det är ju sitt det. Så har du häst i start här också. Du är ju van kanske med det, men det pirrar lite. Jo, men det är alltid spännande såklart. Det är alltid roligt när det startar. Sen, ja, har väl ingen större förhoppning, men hoppar väl sist som vi ger en man. Ja, vi får se. Vad tror du är sann motör då? Det ska bli fantastiskt roligt att se en så jäkla bra häst. Så det är, nej, ser jag fram emot. Fantastiskt, fint väder. Tror det var samma förra år också. Det ska bli kul att se framförallt sammontör. Är det någonting du lägger in i almanackan tidigt då? Ja, det är det faktiskt. Det är en höjdpunkt på året. All V75 är ju det i och för sig, men absolut Färjestad. Och tur med väder också. Fantastiskt. Du har en polare här i bakluckan också. Berätta vad du heter. Ja, Oskar Ekholm. Okej, du låter som du kommer från Skåne. Gillar du trav också? Ja, trav är alltid trevligt. Det är speciellt som du ser nu när solen skiner och sen så lite utservering och så här. Så det är klart det är trevligt. Sporten då idag, vad säger du om den? Sporten? Sporten, ja, samotör bland annat. Och, så insatt är jag nog inte, men det är alltid trevligt att se vackra djur på banan. Så det är... Det är inget jag kan neka. Peter Johansson, tidigare sportchef på Färjestad Trav. Berätta vad du gör idag. Ja, men nu är jag bara här och njuter med familjen och vänner och tittar på jättefin travsport. Mm. Tidigare när du var sportchef då var det men du är inblandad i travsporten fortfarande. Ja, men det stämmer. Jag har varit sportchef tidigare då på Svensk Travsport. Slutade där för ett par år sedan och jobbar nu mer inom ATG då, som ägs av Svensk Travsport och Svenska Lopp. Så att, nu är jag på spelsidan. Mm, travet då, 2023? Det ser jättebra ut tycker jag. Det har börjat bra första kvartalet och nu är det egentligen den bästa tiden framför oss. De stora stjärnorna kommer fram, publikhästarna och det blir ju också, ja, man tittar sig runt omkring och njuter. Det är ju fest idag helt enkelt, så det är jättekul. Och du var ju med och gjorde det här arrangemanget några gånger och det här med vädret och så kommer det så här årets bästa dag. Ja, nej, men det var ju så. Man tittar nog på väderleksrapporten både varje minut eller varje timme i alla fall och verkligen hoppas att det skulle bli så här fint som det är idag. Och det är ju, ja, banan ser perfekt ut och folk njuter i solen och ja, det ser väldigt, väldigt lovande ut för dagen. Sandmotör. Ja, var lite pigg i värmningen så, ja. Jag pratade faktiskt med Håkan Arvidsson efter det och han var lite orolig, han var lite väl laddad kanske. Men ja, jag tror att det löser sig och jag hoppas på en väldigt, väldigt fin prestation. Vinna, alltså det vill man och tror ju alltid att han ska göra, men att han gör ett bra lopp så tror jag att de flesta är nöjda. Han fick ju den första elitloppbiljetten också. Det här är ju någonting travsporten bygger på, det här att elitloppet av sista söndagen i maj. Ja, men precis så är det. Vi vill ju, ja, men precis som alla andra idrott, bygga stjärnor och samotör och Håkan och Björn har ju verkligen ställt upp på det och gör ett jättebra jobb. Och jag tror att många verkligen tog till sig honom vid jubileumspokalen. Han sprang världsrekord i augusti då, förra året och sådär. Så att, det är då kul och jag vet, jag trav... historiken och engagemanget i Värmland är ganska stort och vi har inte haft en riktig superstjärna eller folkhäst en kopiard, så att man har gått och väntat lite i, ja, vad blir det då? Det är ju 30 år sedan nästan, så att spännande. Jag tror i Karlstad. Mycket, mycket. Långfredagsdrav är i Karlstad. Ja, får passa på fint väder och bra travtävlingar, så att
Härligt att det är vår och i luften och få se på fina hästar. Du står bra här och har perfekt utsikt. Ja, här står man gött i solvägar nu. Det är det man får leta efter. Så att du kommer från Lidköping. Vad kommer det så att du kommer hit då? Jag har min son Malte handfast med och kör idag här. Så att, då fick jag hoppa in och vara lite chaufför och han sitta och köra bilen hit i alla fall. Så att, då får pappa passa på när man får åka med. Är det du som har tagit in honom i sporten eller? Ja, det vet jag inte om jag har tagit in han i sporten, men han har i alla fall fått han uppväxten. Jag har varit fuskat som lite travamatör och lite så att ja, så det är väl på den vägen det. Den här sporten vill du inte släppa? Nej, det är härligt såna här dagar, men ibland så är det motigt också. Men oftast är det motigt, men såna här dagar är det ju fantastiskt. Det är ett halvår som är fint och ett halvår som är lite tuffare. Ja, i alla fall vädermässigt. Sen kan det vara flera år som är tufft med travmässigt. Trav och innebandy. Ja, en härlig kombination tycker jag. Lite udda kanske, men funkar bra tycker jag. Hur har det blivit så? Ja, innebandyn har haft med mig från början och spelat själv och hamnat som tränare och gått vidare där. Och sen travet harkade jag väl in på av en slump egentligen. En kompis till farsan här som tränade lite hästar och jag hängde med där. Fick blodad tand och så ja, på den vägen blev det. Ja, du vinner några löp. Du kör, hur mycket kör du på ett år? Ja, jag brukar köra ungefär 140-150 lopp där. Som man får köra breddlopp och så. Så att, ja, men det är kul. Och långfredagen har jag bra minnen ifrån så att det. Men idag är jag här och tittar bara. Det är lite passion det här. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Kanon. Jätteroligt idag såklart med bra väder och här är kika. Stig Sjögren, klassisk, legendarisk tränare här. Fasten är igång. Jajamän, det är ju väldigt lyckligt. Så fint väder idag. Det gör ju mycket för de som bor nära och tar cykeln hit och har lite trevligt. Du har gjort många år på Färjestadtravet här och nu är du ju inte tränare längre. Du är färdig med det, men sådana här dagar är viktiga. Ja, det är ju den största dagen vi har och då är ju vädret väldigt bidragande till om det kommer folk eller inte så att säga. Så. Nej, så jag har ju tillbringat 26 år som tränare här så, men nu är det färdigt med det. Men nu kör du en hästbil rätt ofta. Du är i närheten av travet och är med i tugget. Ja, jag kör ju hästbussen åt Coop några dagar i veckan då, som pensionärsyssla så det är bra. Och då är du kvar i diskussionerna? Ja, man träffar ju gamla kompisar och sådär. Men det har ju kommit så mycket unga, nya, så man vet ju inte riktigt vilka alla är heller. Jasper Mattsson, gammal guldhjälte i Färjestad, tillbaka här i stan igen. Hur är läget? Jo, det är bra tack. Man ska inte klaga. Solen skiner och skönt att vara tillbaka i Karlstad igen. Det är många härliga minnen härifrån. Och du är ju lite grann hockey för en annan sådär. Men du har lite på så mycket värt längre. Nej, tyvärr. Nu har det inte blivit så mycket på sistone. Just nu är jag i färgbranschen. Utan det är mest jag följer min påg som spelar i Malmös U16. Men vi får se om man kommer tillbaka till det igen. Ja, men du är ju en sån här riktig malmöiter. Hur går det? Ni hängde kvar. Ja, lyckligtvis gjorde vi det. Så att det var väldigt skönt. Det är kul att få fortsätta följa SHL-hockeyn i Malmö. Så att jag är jätteglad att de blev kvar. Jag har kommit tillbaka till Karlstad. Här har du haft många fina år. Ja, men det är underbart. Halva hjärtat är grönt, så är det ju. Det är marinerat. Ja, absolut. Håkan Arvidsson, du såg spänd ut när ni var på väg ut förut innan start. Ja, det var samma bitet var det, och det var jobbigt och det var liksom
Ja, jag tyckte det hade aldrig krav på sig då att det skulle funka. Ja, jag tänker på, den har inte startat sen i höstas. Du har haft den på Menhammar och lite grejer. Tävling. Ja, det är så är det va. Det var augusti, det var sista start. Och sen har det varit ett annorlunda upplägg i år. Tack för att det har varit på Menhammar och betäckt va. Så det har ju stört liksom rutiner lite grann som jag är van med. Så jag är alltid lite orolig då att liksom, har det hänt någonting med en? Eller har det annorlunda påverkat någonting? Men jag har känt det sista jobbet att han har varit liksom som han var när han var så finast. Åttonde spår, så han fick ju gå fram utan rygg också. Ja, han fick ju det. Björn valde att lämna andra ut där efter en 4-5-600 meter. Vi klev fram till döden. Så då såg det väl ut som att det skulle bli ut för en ledare sista varv. Jag tänkte att det kan bli tungt naturligtvis. Men Björn har lite andra tankar och körde till ledning istället. Så då, det kändes ju bra när han fick överta. Även har varit en stenhård öppning då, naturligtvis första varvet. Va? Men, och det är ju alltid oroligt i årsdebut. Att det ska åka på mjölksyra. Och när mjölksyran slår till, då vet du vad som kan hända. Va? Så men det gjorde inte det idag, så tror jag. Man kunde ha fått svar där också, så det har blivit en riktig rysare. Ja, det har blivit en riktig rysare. Men jag tror Gocciador också tänker ett steg framåt också. Och inte tänker enbart på idag. Framtiden här, när de är här i ryggen? Jo, framtiden här är ju att vi får se. Vi tar en start i taget. Tänkte jag säga, det är väl en klyscha, men det finns två olika planer. En Paralympiktravel också startar vi en gång i början på maj. Vi får se. Det är Elitloppet som huvudmålet fortfarande. Ingen skillnad. Nej, naturligtvis. Det är bara det vi går för. Stort lycka till nu. Tusen tack. Hur länge har du hållit på med trav? Ja, det har ju varit sedan 1961, första travhästen. Ja, har du haft någon riktigt bra häst någon gång då? Som... Ja, Your Highness. Och jackpot startar ju idag. Hoppas vi att han ska bli bra. Travet, den har varit en passion hela livet? Jajamän, absolut. Vad tror du om den här samotör som vann här då? Ja, det är ju något enormt häst. En av de bästa som finns. Men när du har haft en sån som Your Highness, det är inte långt efter... Nej, hon var ju verkligen bra. Ja. Hur är det att få fram en sån häst? Ja, det siktar man ju på hela tiden. Och Dear Friend är ju också rätt så bra. Och så den du har idag? Ja, så det hoppas han utvecklas nu hela tiden. Ja, Kalle Jeppsson, långfredagsdrav. Ja, det är jättekul såklart. Fint väder och mycket folk här och... Jag har redan vunnit ett lopp, så att, då trivs man bra. Du körde det senaste där mot Sandmotör också, men det var en övermäktig uppgift för de flesta. Ja, så var det. Jag var ju med och körde ju initialt för att få en position. Och, ja, men som sagt, det var några hästar som var för bra för min häst. Och en rolig till kretsen runt Sandmotör att årsdebuten avklarade, och han såg ju fin ut från sidan också. Mm, hur har det gått, tycker du, för dig här i första delen av året? Nej, det har ju börjat otroligt bra. Alltså, det ligger med uppe i toppen och... hunnit med och varit ledig, varit väg på lite semester också, så att och de tränarna jag kör mycket åt har inte haft någon riktig form, så att det är spännande framtid. Nu börjar de gå lite bättre, hästarna också, men själva det börjar väldigt bra. Och så blir det varmt ut också nu då, så ska du köra lite mer bra hästar också. Då trivs jag. Greger Artursson, comeback en sån här då? Ja, helt fantastiskt. Enormt kul att se så mycket folk på plats. Vi kunde ju inte ha bättre väder. Nej, och sen kommer tillbaka till trav och börjar med det här. Ja, absolut. Och det... jag är ju... Efter den här dagen så är det ju... Det går ju Kenno-sidan och det ska bli jättekul. Det är superinspirerande och allting. Så jag har en del att axla, för Kenno har gjort ett fantastiskt jobb. Både i den positionen, han har ju varit inom travet så länge också. Så det... man känner lite tyngd på axlarna. Mm, vad säger du om framtiden här då för travet? Ja, men det ska bli jättekul. Det är ett bra team och vi kommer jobba med Färjestad-trav in i framtiden. Med allt vad det innebär med... digitalisering och allt så här och så det, och sen kommer ju jag lägga ner mycket energi på de aktiva och jobba med dem, rekrytering, travskola, allting också, så det är inspirerande. Och det är klart man får energi när det är såna här dagar, för ni behöver dem här på våren och på hösten. Absolut, det är ju en av våra två stora dagar och de är ju superviktiga, och kan det vara det här vädret nu så får det gärna vara bra i september också när vi kör unionstraver, så det är jättekul när man har stor dag och det här vädret. Vi har haft några långfredagar då det har varit en och en halv decimeter snö, fast påsken låg i mitten av april också, så det är det bara att tacka ta emot. Med Sandmotör också, det såg ut som det skulle. Absolut, och det var en liten lättnad när man ser att det har gått bra, hästen presterar på det. För han
har en fantastisk säsong framför sig, och det är ju jättekul med Håkan och Björn och elitloppssatsning och allting. Så det var en viktig pusselbit. Viktig för delen runt här också att han är här och startar och visar upp hästen. Ja, absolut. Och få årsdebutera på hemmaplan är ju bästa tänkbara. Och loppet som det blev framförallt också, när det inte blev någon tokkörning och så, utan att det var... Så det kunde inte bli så mycket bättre det heller. Det var som vädret. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Grästalens Däckservice i Karlstad.